Och jag lärde mig också andra saker som man kanske inte tänkte på när man stod där och spelade elgitarr. Till exempel att stå på en scen, vilket man har jättestor nytta av när man ska föreläsa och undervisa. Jag heter Johan Söderman och jag har precis börjat här på Högskolan i Halmstad som professor i pedagogik. Jag har då egentligen i hela mitt liv varit väldigt intresserad av det som finns utanför skolan och det mer uppstyrda. Vi brukar säga ibland att det finns inte något så nyttigt egentligen som onyttig kunskap, för att egentligen kan ingen veta vad vi behöver för kunskaper. Sen tror jag också att det här med att vara pedagog är något väldigt mänskligt. Så att vi kan inte undvika att vara pedagog. Vi kommer att vara pedagog för våra barn, för våra småsyskon, för våra kompisar. Och vi vill ha förebilder. Jag doktorerade i musikpedagogik och skrev om hiphopkulturen som fascinerar mig väldigt mycket. Och där jag också såg hur det här lärandet på fritiden stödde även det som fanns i skolan. Jag jobbade själv som lärare i svenska på en högstadieskola i Lund. Och jag kunde se nästan över en natt hur en del pojkar, särskilt med invandrarbakgrund, blev mycket mer motiverade av att lära sig svenska efter att rapparen Petter hade släppt sin skiva på svenska. Så kom man till mig som lärare och frågade och så ville man veta vad vissa ord betydde och stod för. Så kunde jag se att det här hiphop-intresset ledde också vidare på en slags bildningsresa. På senare år har jag haft ett projekt som har varit finansierat av Vetenskapsrådet som handlat om den här nya gangsterrappen och de egentligen pedagogiska dilemman som uppstår. All form av pedagogik innebär ju också en form av risk. Och vad är alternativet? Vi kanske inte bara kan utgå från att det inte kommer hända saker. Och då vi måste praktisera mycket mer av vad jag kallar för förtroendets pedagogik. I skolan jobbar vi mycket med icke-förtroende. Om du inte gör det så får du inget betyg. Men när några mer informella eller organiska hiphop-pedagoger jobbar med ungdomar, då när de ger nyckeln till en dyr inspelningsstudie så har vilket otroligt stort förtroende de får då. Och det här tycker jag det är styrkan med civilsamhället och det är därför skolan också måste jobba mycket mer med detta. Varför jag har intresserat mig då för det som finns, det här lärandet som finns utanför skolan. Det bottnar ju i att jag var extremt musikintresserad när jag växte upp. Min bästis som också var musikintresserad, vi började spela gitarr ihop. Och vi startade också 3 musikföreningar, drev vi på 80-talet. Det vi bedriver på lärosätet här det är ju formell undervisning. Man går hit, man har ofta mål och man har kursplan. Men det informella och det är ju ofta det som sker kanske hemma på kammaren. Som sker när man är ofta väldigt lustdriven. Och ibland drabbas man också av det psykologerna pratar om som flow. Tid och rum försvinner, gör någonting som man brinner för. Och det där är ju någon form av informellt lärande som sker där. Men det finns ju också icke-formellt lärande. Och det icke-formella sker ju i föreningsliv, i civilsamhälle. Man går någonstans för man söker sig dit. Men sen uppstår helt plötsligt, man ser i frikyrkan så står det ett trumset och en basförstärkare och en gitarrförstärkare. Så helt plötsligt börjar ungdomarna spela ihop. Och sen uppstår det ett musikaliskt lärande.